Hej och välkomna till vårt radioprogram denna afton. Här i studion har vi mig, Anna och Karin här. Ja, hejsan. Så nu när juletiden närmar sig tyckte vi att det passade sig att höra vad folk har att säga om julen. Så vi gick ut i verkligheten och frågade invånarna i Arlo kommun vad de har att säga om detta. Varsågoda. Hur brukar du fira jul? Hemma hos någon släkting. Eller i vissa fall hemma hos oss. Vi brukar umgås och äta julbord och sådär. Och sen på kvällen kommer tomten och ger presenter. Hemma med familjen och öppna paket och äta mat. Och sen går vi till kyrkan på kvällen, för det är asmysigt. Vi brukar ha så att varje familj i släkten turas om att fira julen hemma hos sig. Vad utmärker just din julafton? När vi åker hem till farmor så äter vi nogetli, vilket är en ungersk maträtt. Den är väldigt god. Det är lite different. Nej, men efter vi har öppnat paket och sånt så brukar alla gå ut och åka pulka. Även de gamla och vuxna. Jag tror inte det är något speciellt. Vi är en väldigt vanlig familj. Vi äter god mat och öppnar paket och kollar på Kalle Anka och hälsar på släkten. Sammanhållning, gemenskap och kärlek. Vad är det allra bästa med julen? Julklappar, självklart. Hallå. För mig är det att mysa med släktingar. Och ha det trevligt. Det bästa med julen är att få ge. Att man visar kärlek till varandra och får träffas och umgås med släkten och vänner och ja. Att mula ner någon i snön. Det är nog faktiskt musiken. Har du någon favoritlåt? Mest är ju faktiskt Jingle Bells Rock. Dashing through the snow in a one horse open sleigh. All the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride. Vad måste alltid finnas på ditt julbord? Julskinkan är såklart ett måste. Och sen mormors köttbullar och mormors grönkål. Skinka, köttbullar och rödbetssallad. Den traditionella julskinkan. Revbensspjäll, potatis, köttbullar. Gaffel som man kan äta med. Annars kan man ju inte äta. Vilken är den bästa julklappen du har fått? Det var när jag fick min hund, Must. Det var förra året jag fick ett par skidor. Jag blev verkligen överlycklig. Jag åkte med dem hela vintern så mycket jag kunde. Pengar. Jag älskar pengar. Det var mitt tv-spel jag fick för 2 år sedan. Svårt att välja en, men jag minns 1 år när jag fick massa Harry Potter-saker. Jag minns att jag blev väldigt glad i alla fall. Hur mycket pengar brukar du spendera på julklappar? Så lite som möjligt. Det brukar väl bli 1000-lapp. Jag har inte särskilt stor släkt. Ja, men runt 500 kronor, 1000-lapp kanske, max. Nu ska ni få lyssna till en intervju som vår reporter gjort med något annorlunda julfirare. Hej, vad heter du? Jag heter Petra Persson. Och hur ska du fira jul i år? Jag ska hjälpa till vid Stadsmissionen i Göteborg och fira jul med hemlösa. Jaha, och vad gör man då? Ja, framförallt så ser man ju till att de får en riktigt god julmiddag. Hjälper till och servar dem med mat och umgås med dem. Är social och ser till att de får en bra julafton. Och så kan man fixa lite julklappar och så till dem och dela ut. Kanske inte till alla, men om många har med sig lite så blir det till många. Och hur fick du idén att ställa upp på det? Jag har alltid känt att jag har velat det. Vara med och hjälpa. Så nu tänkte jag göra det. Och vad tycker då din familj om att du inte firar med dem på julafton? Jag tror att de tar det ganska bra. Vi kan ta julafton på juldagen, annandagen eller någon mellandag istället. Skulle du vilja uppmana andra personer att fira julafton på det här sättet? Absolut. Har man möjlighet och vilja tycker jag absolut att man ska göra det. Men det är upp till var och en. Och varför borde man göra det här? För att se att alla kanske inte har det lika bra som vi har det. Jag tror det är nyttigt. Tack så mycket. Tack. Is you.
Har du någon speciell jultradition? Ja, jag brukar gå till kyrkan. Vi brukar jämt laga risal och malta. Dansa runt granen. Och att vi bjuder allt tomten på en öl. Har du något konstigt eller roligt minne från julafton? När vår tomte svor. Jo, jag ryckte tomtens skägg och det visade sig vara riktigt skägg. Så han fick jävligt ont. Jag fick ett falsk hundskit av min far. Jag vet inte om det är så konstigt, men det var rätt pinsamt. Jag försökte dansa runt julgranen en gång när jag var liten och det brukar vi inte göra. Och jag lyckades välta den när alla kollade på så det kom vatten över hela golvet och så. Nu har ni fått höra lite om vad Aluborna har att säga om julen. Men vi har också genomfört en liten statistisk undersökning. Vi frågade eleverna på Alu gymnasium i Nördinge vad de känner för julen. Endast 2% svarade att de hatade eller ogillade julen. 38% tyckte att julen var helt okej, medan hela 50% av de tillfrågade ungdomarna älskar julen. Så, nu avslutningsvis kollade vi med invånarna i Ale kommun vad de ska göra nu till julen. Här har ni det. Jag ska vara hemma med familjen och ta lugnt och skönt. Ja, Kobbe ska inbjuda till en julfest. I år så åker ganska många av våra släktingar bort, så att det kommer bara bli min familj och min mormor och morfar. Och kanske min kusin också. Så, det var allt vi hade att bjuda på idag. Tack för att ni har lyssnat. Hoppas ni får en riktigt god jul!